Och det här bordet blir bra för att ställa mina pepparkakor på. Hoppas ingen tar dem. Nej! Vad har hänt med mina pepparkakor? När jag får reda på vem det var ska de få betala dyrt. Hej och välkommen till 10:e avsnittet av LTHs julkalender. Som ni har sett har Ida och Natte blivit tagna av tomten efter att ha ätit upp alla hans pepparkakor. Tomten var inte i rummet när brottet begicks och ville ta reda på vem det var. Han sätter därför de två misstänkta i separata rum och frågar om de såg den andra personen begå brottet. Han kommer straffa det som begått brottet genom att byta ett visst antal av deras julklappar mot brysselkål. De har nu två val. Antingen så berättar de att de såg den andra personen äta upp pepparkakorna och förråder därmed den andra personen. Eller så är de lojala och håller tyst. Ifall en person förråder medan den andra håller tyst får den som har tyst tre mindre julklappar medan den andra går fri. Om de båda håller tyst får de vars en mindre julklapp. Om de däremot båda förråder varandra får de båda två mindre julklappar. Varken Natte eller Ida har någon aning om vad den andra personen har valt innan de själva har valt. Vi får anta att ingen av dem önskar sig brysselkål till jul och de båda kommer att agera helt rationellt. Vad borde de göra för bästa utfall? För att lättare kunna förstå situationen kan man ställa upp ett sådant här diagram. Ida och Natte har två val var. Antingen så är de tysta eller så förråder de. Om de båda är tysta förlorar de båda vars ett paket. Om en är tyst medan den andra förråder, förlorar den som är tyst tre paket medan den andra förlorar noll. Om båda mot förråder förlorar de två var. Vi kan direkt säga att det bästa gemensamma utfallet är om båda är tysta. För då förlorar de bara två paket totalt. Men, vad händer om vi kollar på en individuell nivå? Om Ida tror att Natte kommer att vara tyst, så står hon mellan att antingen vara tyst eller förråda. Hon kommer då välja att förråda, för noll är bättre än ett. Om Ida däremot tror att Natte kommer att förråda, ja, då kommer ju definitivt förråda, för två är bättre än tre. Så oavsett vad Natte väljer så kommer Ida välja att förråda. Men, Natte tänker exakt likadant som Ida, så Natte kommer också förråda. Så de kommer alltså hamna på den här rutan, där de båda förrådar varandra. Då förlorar de två paket var, alltså fyra totalt. Så detta är sämre gemensamt än att om de hade varit tysta. Men det är också sämre individuellt. De förlorar två paket istället för en. Både Natte och Ida försöker bara agera för sitt eget bästa, men hamnar då naturligt istället på det absolut sämsta alternativet. Detta är ett exempel på vad som kallas fångarnas dilemma. Ett spel som analyseras i en gren av matematiken som heter spelteori. Spelteori handlar om att bygga upp matematiska modeller som beskriver strategier mellan rationella beslutstagare och tillämpas bland annat inom ekonomi, biologi och datavetenskap. Fångarnas dilemma visar att två personer som agerar helt rationellt inte behöver samarbeta trots att det är deras båda intresse att göra så. Trots att exemplet har många idealistiska antaganden, typ att det inte finns någon lojalitet mellan partierna och att förräderi inte ger några framtida negativa konsekvenser för förrädaren, fungerar fångarnas dilemma som en modell på många verkliga scenarier. Men om det är en sak vi lärt oss idag så är det att låta bli att äta annars pepparkakor, speciellt tomtens. Hej då!